Mertol, o Pieftol. Szerné tabellen om triangel A och triangel B. Hur många procent kortare höjd har triangel B än triangel A? Så triangel A och triangel B. Kom ni ihåg i tvåan hade ni så här. Jämför. Och när vi jämför så får ni ta skillnaden mellan dem. Och dividerat med den man jämför med. Så skillnaden mellan dem så har vi h, så tar vi 0,6h, alltså höjden pratar vi om, den här pratar vi om, dividerat med. Vi jämför med triangel A, alltså h, höjden till triangel A. Så har vi 0,4, dividerat med 1, så har vi 40%. Det här är A. Vi tittar på B. Hur många procent mindre area har triangel B än triangel A? Så arean på A är basen gånger höjden dividerat med 2. Arean på B är 1,5B multiplicerat med 0,6H dividerat med 2. Så den här är 0,5BH och den här är 0,3. 1,5 multiplicerat med 4. 0,45BH. Ja, jag tror det är det. Ska kolla. Hur kollar man det? Utan mina räknare så har vi 0,6. Dividerat med 2, det är 0,3. Så har vi 1,5 multiplicerat med 0,3. Alltså 15 gånger 3 är 45 egentligen. Men vi har 2 decimaler. Så 0,45. Frågan är hur många procent mindre arean har triangel B än triangel A. Så jämför, vi tar skillnaden 0,5 BH, så tar vi 0,45 BH, dividerat med 0,5 BH. Så är det det. Vad blir det nu då? 0,05 BH, dividerat med 0,5 BH. Så den här blir 1, så är det bara 0,05. Dividerat med 0,5. Om vi multiplicerar båda med 2, så får vi 0,10 dividerat med 1. Alltså den här blir 1. Så har vi bara 10%.